lite snabbt om ditt bygge här då. Ja. En teaser inför filmen som kommer komma någon gång. När du har motorn hemma då. Ja. Ja, det blir en 740 med en 2JZ. Som ska lämna bra med effekt. Ska rulla ut från garaget i väldigt fint skick. Så får se hur det slutar. Men vi hoppas att vi blir bra med slutändan i alla fall. Är det några sponsorer du vill tacka än så länge inför? Ja, jag har väldigt bra samarbete med Speedy. De hjälper mig oerhört mycket. Även till LMR och Mr. Tuning och Geek Turbo. Ja, lite små företag här omkring. Men. Så. Vem bygger din motor? Det är Axel Hjalte som bygger motorn, är tanken. Och Jesper Fager bygger du. Ja. Då vet ni vad ni kan förvänta er. Fager byggde ju Kevin Brunbergs bur. Och ni ser, det är samma typ av bil. Det blir en bra bur. Riktigt bra bur. Mm, han är duktig. Han vet vad han styr med. Absolut. Ja. Nej, så det blir nog bra. Då har ni en liten teaser på den här bilen. Det kommer mer sen. Hej!